Men hon är mycket mer än Go'kvälls tidigare programledare. Hon är journalist, reporter, producent, inredare. Ja, vi kan hålla på extremt länge med massvis med olika titlar, men inte det vi ska göra. Utan vi ska prata med henne, så hjärtligt välkommen upp, Anna Kontor. Grenen sitter så långt ner så jag kom knappt upp. Herregud, hur ska detta gå? Det där är nästan så här, på nivån too much information. Du kände att vi connectar direkt. Jo, nej, men alltså, det här bandet som är knutet nu, det är ju, kommer vi aldrig kunna lösa upp. Det behövs inte heller. Nåväl. Hur ska jag komma igång efter det här? Jag måste läsa anteckningarna. Nu sköter vi oss. Det är ju så här att när man, om man frågar folk sådär generellt, vilket jag har gjort, så frågar man, vem är Sveriges bästa lyssnare? Så säger alla, Mattias Lundberg. Och sen kommer Anja Kontor. Nej, men faktum är att de flesta säger, väldigt många säger Anja Kontor. Och det är faktiskt också min erfarenhet. Att vara en duktig lyssnare, det tycker jag är konst. Och att faktiskt kunna lyssna aktivt och vara äkta i sitt lyssnande. Och det tycker jag Anja är. Och det är mycket därför som jag bjuder hit henne idag. För att höra hur hon faktiskt gör när hon är så duktig lyssnare. Och inte minst då i det program som du är aktiv just nu. Det vill säga P4s Karlavagnen. Som är ett program där människor ringer in och verkar öppna sig och prata om väldigt många olika saker. Och det krävs att man då på andra sidan faktiskt kan vara just lyssnare. Så, hur gör du? Oj, vilken otroligt enkel fråga. 28 minuter, hur gör du? Ja, alltså jag har alltid gillat att lyssna. Jag tycker att det är lite så här, det finns så här, han blev årets talare, du vet, det är världens bästa talare, men vem är världens bästa lyssnare? Lyssna är ju precis lika viktigt. Och jag är kanske lite gammaldags där, för jag tycker alltid att det är varit intressant att pilla så där. Men när jag lyssnar både i radio och tv och jag skriver också, så tar jag väldigt mycket ansvar för min energi. Du och jag träffas nu och då känner jag att du har en energi och ett sätt att möta mig. Mm. Då försöker jag landa i din energi. Plus att jag vet allt om dig. Till exempel att du ska åka till Australien nästa vecka. Ja, visst. Och då på något sätt så gräver jag mig in i dig, så att du känner dig väldigt sedd och väldigt trygg. Om jag är väldigt färdig med den jag är och jag har min lilla plats här och du tycker, nej men åh vad mycket liv hon har, då slappnar du av i det. Men hur gör man det? För jag menar, nu gör du naturligtvis intervjuer utanför radiostudion och utanför tv-studion också. Mm. Men hur lyckas man grävas in och så att säga, signalera ut det här när du sitter och pratar i en mikrofon, massa glasväggar runt om i en studio? Det tycker jag personligen skulle vara jättesvårt. Du menar du på Karlavagnen nu? Ja, eller på TV? När man sitter generellt, du har inte direkt kontakten med den du lyssnar på alltid. Med alltid. Nej, men när i Karlavagnen då känner jag att folk är så otroligt smarta själva, de hör ju om jag lyssnar. Man kan ju inte fejka det, inte heller på Go'kväll när man sitter i tv i 14 år i varje kväll i rutan. Ska man fejka att man inte är människa då, så märks ju det. Men på Karlavagnen, där är det ju så att, som i måndags till exempel, då får man in en rad där det står hon blev våldtagen som 9-åring. Och sen så kör man bara. Och då ser jag mig väldigt mycket som en genomgångsperson. Jag är ju bara viktig att stå i stunden och lämna hela tiden tillbaka historien till henne. Och säger också helt ärligt att nu, jag hör din berättelse men jag förstår inte din upplevelse. Att lyssna, det är också att våga misslyckas. Att lyssna är också att plötsligt bli tyst. För då kan det hända någonting med dig. Och någonting med mig. Och då blir ju alla redaktörer och producenter lite nervösa. Varför blir de tyst i 30 sekunder kvar av intervjun? Så då va. Men det är ju i det här att våga vila i det tysta. Och att möta en människa som är väldigt närvarande i dig. Som, att prata med någon som verkligen lyssnar på dig. Det är ju oerhört sexigt. Och oerhört beroendeframkallande. Jag lyssnar väldigt. Ja, jag tycker att du har fått en viss glans. Nej, men alltså och sen är det så här. Sen måste man måste vara genuint nyfiken. Mer intresserad av någon annan än sig själv. Samtidigt man måste vara tydlig med vem jag är. Varför är jag programledare? Vad vill jag åstadkomma med det här? Och sen att man måste vara
medveten om det hela, så att innan man gör intervjun så är det lite som ett schackspel. När man sen är där, då är det magkänslan. Och att man vågar ta risker och att man också vågar bryta mönster. Som om vi nu skulle prata forskning till exempel. Förra veckan så pratade jag med en som är, jag har hittat på vågforskningen. Och då känner man så här på publiken, så här, nej, de börjar ta fram sin iPad och nu är det inte bra. Nu måste vi bryta. Och då frågar jag honom, så här, jag har hört att du spelar golf med Sean Penn. Då händer det någonting. Och då kom vi in på något helt annat. Och så kan man göra i sändning. Och så har jag gjort många gånger. Men det är ju en risk. Äkthet och att lyssna är ju en risk. Ett risktagande. Men samtidigt är det ju så. Jag menar, det är klart intentionerna som programledare. Att vi ska lyssna och vi ska spegla äkthet. Mm. Men alla klarar ju inte av det. Jag tycker man kan ju höra om en i andra program. Eller i andra sammanhang. Där man har den rollen att man ska vara lyssnaren. Men man faktiskt inte klarar av att bära det riktigt. Varför tror du inte man gör det då? Ja, det jag undrar, vad tror du? Förmånen att man sitter och leder här, man kan inte bolla tillbaka frågan. Vad är det som gör då att vissa inte klarar av den här? Jag tror att det är så här att, och det, där måste man också bromsa sig själv, att det finns så otroligt mycket man vill med ett möte. Och där får man vara medveten och stoppa sig själv. Så kan det vara i ett möte med dig till exempel nu. Då kan jag tänka så här, nu ska inte jag ligga före Mattias frågor. Så fort man ligger före, då slutar man lyssna. Förstår du vad jag menar? Och kanske är det så att stressen som är idag i media gör att man ligger för mycket före. Man ska vara mer där och då. Om man är i stunden och man verkligen struntar i sen. Media är ju lite icke-tillåtande i avseendet, det vill säga oavsett så ska det gå ganska fort. Det ska gå fort. Ja, men en halv minut är ju en evighet i etermedia generellt. Och jag menar, det är ju bara tidspressat hela tiden. Får du ett meddelande nu och din fru eller? Nej, det står att jag ska fråga dig en specifik sak. Och det här gör ju mig lite stressad, för att när du säger så här, man får inte ligga före. Men i det här fallet är jag intervjuare. Jag känner att jag vill ju gärna kunna förbereda i huvudet min nästa fråga till dig. Det vill säga att när vi nu pratar klart om det här ämnet så vill jag vara klar över vad ska jag säga härnäst. Mm. Och det är klart att jag inser också att jag kan inte vara 100% skärv på exakt det du säger. Men samtidigt måste jag känna jag förbereda frågan. Men jag ser att du lyssnar. Jag känner att du lyssnar. Jag fejkar ganska bra. Nej, men alltså du lyssnar till 70%. Sen var det lite från din fru där då. Men jag känner att det där märker man. Förra veckan så blev jag intervjuad av två såna här topprekryterare som inte lyssnade. Och inte var intresserade. De trodde att de var det, men de var inte det. Men jag förstår hur du menar. Ja, hur gör man? Varför funkar det inte? Jag tror att de inte är tillräckligt nyfikna och inte... Man kan vara med av olika orsaker. Man kanske vill vara där för att man behöver stärka sin självkänsla. Då är det svårt att vara mer intresserad av någon annan. Då är det lättare att sitta där och... Sitter man i media och man är hudlös och man inte har tagit itu med sitt eget mörker och sina egna skuggor, då tror jag att det är svårt att vara 100% lyssnande. Är det en förutsättning? Att ta hand om det beror vilka samtal du ska göra. Mm. Jag gör så mycket olika. För Karlavagnen så skulle jag säga att det är en förutsättning, ja. Annars blir du skrämd av det du får höra där. Och när man blir skrämd så klarar man inte av lyssnandet fokus 100%. Nej, det tror jag inte. Då tror jag, där har jag också en specifik tanke att jag går aldrig in i någonting eller gör någonting som inte jag själv som människa har hanterat eller klarat av, förstår du? Mm. Så när man pratar med någon som har blivit våldtagen som 9-åring i måndags eller en kvinna vars man blev mördad under ett rån, då kan man inte... Det är liksom ingen idé att låtsas då, utan man kan bara vara Anja. Mm. Och ibland räcker det väldigt långt att vara det, sig själv. För jag tänker ju det här lite annan situation också. Jag tillhör psykologkåren och sitter och tidigare framförallt har jobbat med klienter i olika sammanhang. Och när vi träffar klienter så träffar vi klienten första gången bara en gång, om man säger så. Det är bara första tillfället. Andra tillfället, då känner vi ju klienten. Mm. Eller åtminstone vi vet vem det är och vet vad vi ska prata om. Och fjärde, femte gången, då har vi lärt känna så pass väl att vi sätter oss ner och så börjar vi och alla sådana här saker. Du träffar ju, tänker jag, alla första gången på något sätt. Mm.
Det gör. Och hur bär vi oss åt då för att snabbt kunna etablera det här? För det krävs ändå en viss relation för att kunna få fram ett budskap, oavsett om det är svåra saker som är Karlavagnen eller om vi ska prata om vad som händer hos någon aktuell person just nu, så krävs det ändå en viss relation. Hur gör man det? På god kväll är det så att där kommer ju gäster i alla fall en stund innan, så att där hinner man ju vibba in dem ganska mycket, och många är oerhört nervösa, eller hur? Fast de är kända. Så att jag skulle säga att av mycket av det arbetet som man gör innan sändning, jag gör 60% innan jag går in i sändning. Det är väldigt mycket att få människor att känna sig lugna. Och, som idag när vi skulle landa till exempel, det var otroligt skumpigt att flyga hit, så man blev lite så här, ni vet, lite så här. Man börjar tänka så här, jag har gjort det jag vill i mitt liv. Och jag skulle skrivit en sån här post-it ändå till min man, att jag så här älskar honom och så här grejer. För det är ju lite osäkert nu om vi landar. Och då säger piloten så här oerhört tryggt så. Det är ingen fara. Och det är precis det jag försöker förmedla till alla som jag träffar. Det lugnet. Hon vet vad hon gör. Hon har kollat upp vad jag gör. Hon ser mig. Jag känner mig respekterad.